I onsdags var det Alla hjärtans dag, men många i vårt land hade ingen att fira den med, då Sverige ligger i topp i Europa i antal singelhushåll. Är vi svenskar för picky? Ponera att du dejtar någon som du tycker är så snygg och trevlig, och sen så ska jag läsa upp lite egenskaper för dig, och så får du säga vilka som går bort och vilka som du ändå är okej med. Okay. Hår under armarna. Nej. Hur skulle du beskriva din drömkille då? Han ska vara lång, han ska vara akademisk. Han ska inte vara hemlös. Om han har förhud. Oj, vilken fråga. Ja. We don't like. No. Nej. No. Nej. Nej. Det är äckligt. Ja. Nej, alltså det är inte äckligt, men ja. Det är äckligt. Om man försöker låtsas att han inte hör dig. Nej, då skulle jag gå därifrån. Ja. Han kanske är hörselskadad. Ja, men då skulle man ju... inte träffa honom alls. Vad är en så ideal dejt för er? Och varför är det besöksrummet på Kumlaanstalten? Va? Om man går på socialbidrag. Skulle jag tycka var lite jobbigt, men inte så no-no, kanske. Det är ändå okej att så ha makt i relationen. Om han har hängpung. Om hon har en OnlyFans. Då, vad är det för något då? Om han säger att han inte vet vad OnlyFans är. Det är ju en liten red flagg om man inte vet vad det är. Han försöker dölja någonting då? Ja, exakt. Men vad är det för något då? Nej, men du vet inte vad OnlyFans är? Jo, det vet jag. Det är, det är som porr nästan, eller? Ja, det verkar vara svårt att träffa någon som har allt. Själv hade jag kunnat kompromissa och dejta en slemmig komiker med backslick, hybris och spelmissbruk. Över till dig, Messiah.